Sigrid Bernsons tuffa bakslag med Robin under julen, sonens kamp, så jobbigt. För Sigrid Bernson och Robin Bengtsson blev julen inte riktigt som tänkt. På sin Instagram delade hon nämligen med sig av ett inlägg där hon skrev att de tvingats fira hemma. Så kom julen till slut ändå, och under helgen har många firat tillsammans med släkt och vänner. Tomten har tagit sig runt genom landet, stora mängder gröt och julskinka har ätits och än en gång har både barn och vuxna låtit sig underhållas av Kalle Anka och hans vänner. Men ibland blir det inte alltid som man tänkt sig med julfirandet. Speciellt om någon i familjen blir sjuk och inte kan träffa resten av släkten. Så jobbigt för mammahjärtat. För Sigrid Bernsson och Robin Bengtsson blev det ett bakslag inför jul när sonen Viggo insjuknade i influensa. Något alla som har barn vet gör väldigt ont i hjärtat. Att se sin son eller dotter sjuk är trots allt väldigt jobbigt, och allt man vill är att de små liven ska må bättre igen. Viggo har varit sjuk hela veckan stackarn. Vi hoppas han inne blir bra till jul. Det är så jobbigt för mamma hjärtat när han inte mår bra och när han är så liten och inte kan förklara hur han mår, skrev Sigrid på sin Instagram inför julafton. Fick fira jul hemma. Därefter var det även Sigrids tur att bli sjuk, vilket innebar att familjen fick fira själva i år. På sin Instagram förklarade hon att de helt enkelt fick stanna hemma och försöka återhämta sig. God jul från sjukstugan. I år firar vi hemma då Viggo och jag fortfarande är sjuka. Det är en riktigt långdragen influensa som vi har åkt på, men vi myser och kurerar oss så mycket vi kan, skrev hon.